Vad är kommentaren nu, Jon? Ja, vilken jävla överraskning. Jag fattar att det var någon lutning som 3 minuter. Det här blir inte bra, tänkte jag. Hur kändes det nu då? Ja, det kändes underbart. Är det bra? Härligt. Ja. Tre var, vilken seger. Ja, men då när jag kom här, då kom Erika. Och bara poppade och hjälpte mig upp här. Jag var helt slut här, så jag hängde på henne. Sen körde vi tillsammans. Kommer tillbaka nästa år? Ja, det får vi se. Hey!